Välkommen till labbet. Det här är del 3, teknik på Nansa i min föreläsningsserie om varför livesändning. Och idag ska vi prata om det här. Och jag börjar med den här bilden för att det här är dumt att misslyckas. Min dator håller på att brinna upp. Men jag har klämt in 4 stycken kameror. Den här inbyggda. Jag har en extern webcam som står där. Vi har en DSLR-kamera som agerar webcam just nu. Och sen har vi vår feting traditionell videokamera. Och sen har jag en behind the scenes webkamera också som vi ska använda för att visa, så ni får se liksom kamerorna. För det, idag är det teknik på Nansa som är grejen. Och vi ska gå igenom tekniken. Och jag har förberett en liten slide här. Så ska vi bara komma ihåg att trycka på rätt knapp. Och det vi ska prata om idag är just teknik på Nansa. Jag ska lite snabbt försöka förklara skillnaden mellan mjuk- och hårdvarumixrar. Vi ska exemplifiera inbyggda mikrofonen, mygga headmic. Och sen är de här olika kameravarianterna då. Webcam Deluxe, DSLR och videokamera. Men jag tänkte bara lite snabbt nämna, liksom, det här är en kedja av grejer som vi ska få att fungera tillsammans. Så det första är, hör man inte vad folk säger, skit med att titta, då är det mikrofonen. Vilka källor har vi? Ja, men i det här fallet har vi kamera, vi har kamerakällor, vi har datorkällor. Vi har capture card, alltså hur vi får in det här i datorn. Sen har vi själva streamingdatorn, internet och så streamingplattform. Och så förhoppningsvis då når den här streamen fram till dig. Och alltså den här kedjan är bara så stark som sin svagaste länk. Och idag är det faktiskt min dator som är den svaga länken. För att jag gör någonting man inte ska göra. Det här är ju egentligen, jag har 4 streaming-setupper kopplade till en och samma dator. Och tro mig, en räcker. Så att den här sötnosen överlever överhuvudtaget gör mig väldigt stolt. Jag är väldigt tacksam. Keep up the good work. Men vi ska titta framförallt på källor idag. Och liksom just det här, vad behövs för att göra en streamingdator eller en stream. Och vi kan väl börja med, för referens skull då, vilka är första grejen här för referens. Vilket ger oss en utgångspunkt. Så vi hoppar över till datorns inbyggda webcam. Nu tar vi också upp ljudet från den inbyggda mikrofonen. Och ni hör direkt vilken skillnad det blev när jag hoppade över till den inbyggda micken. Som jag är på nu. Nu tar ni ljudet härifrån och så hoppar vi tillbaka till inbyggda micken och jag fortsätter att prata på samma sätt. Alltså det blir direkt en jättestor upplevelse i ljudbilden. Och det blir mer sus och brus, och i det här fallet är det ju också att eftersom datorn jobbar ganska hårt så går ju fläkten igång här. Och det är den vi hör som gör det mesta av bruset i den här ljudupptagningen. Jag har också på mig en trådlös mygga som vi kommer tillbaka till sen. Fuck it, vi kan göra det nu. Det andra grejen vi ska titta på är liksom webcam deluxe. Och det är ju faktiskt vår bra början då. För då hoppar vi över till den här. Från inbyggda micken till en mygga. Fel knapp. Där har vi webcamen. Och det här, nu tar vi ljudet härifrån. Och som referens då, om vi hoppar tillbaka till skillnaden mellan headmiken och myggan. Och det centrala i ljudupptagningen, det är faktiskt avståndet mellan mikrofonen och ljudkällan. Mätt i centimeter. Så här har vi, vad kan det vara? 3-4 centimeter. Och medan det vi hör på nu är ju liksom, vad kan det vara? 3 decimeter. Så vi hoppar över för att jämföra här också. Så nu är vi på inbyggda, eller alltså headmiken. Och på stora videokameran. Och så tillbaka till webcamen. Vi ska hoppa över till den här nu som referens. Så ska vi få se, får ni se off-camera. Det är aldrig lika snyggt off-camera som on-camera. Så att det här är en Logitech Streamcam. Och så är det en liten kul led emellan här. Och sen är det faktiskt ett helt vanligt mixstativ som jag köpt på Clas Ohlson. För typ 600 kronor. Fördelen med det här är att mixstativ blir väldigt, väldigt mycket eller de blir höga för en förhållandevis billig peng. Nackdelen med det här är att jag kan ju inte panorera eller någonting utan att det blir väldigt hackigt. Så att det här är ju för en fast bild. Om vi jämför DSLR-kameran som vi ska titta på sen, som är på ett vanligt stillbildstativ, så är det samma problem. Liksom, den här är inte så lätt att panorera med. Eller om vi tittar på ett riktigt videostativ. Det finns ju givetvis olika storlekar också, men det beror lite grann på tyngden på kameran man hänger på.
Men ni ser direkt liksom så här, det blir en betydligt mycket större pjäs jämfört med mixstativ, stillbildstativ, videostativ. Och det här är ju just för att du i bild ska kunna panorera. Men tillbaka till streamcamen här. Det här är ju liksom, ja, vad ska vi säga, ligger på runt 2000-2500 någonting. Och om jag tar mig tillbaka hit, så är det ju liksom så här, det är en helt okej bild tycker jag. Alltså det stora grejen här är att få upp kameran i ögonhöjd. För om vi jämför med den inbyggda webcamen då. Så det är ju egentligen de här två bilderna vi ska jämföra emellan. Så försök bortse från ljudupptagningen. Men bara det här med liksom att när jag, det här är ändå ett ståbord. Jag har ju höjt upp datorn ganska mycket just för att det inte ska bli så extremt. Men om vi hoppar över till då streamcamen som är nästan i ögonhöjd på mig. Och just det att jag försöker komponera in rummet också lite grann. Och inte bara få en massa tak i som jag har i den här bilden. Som är ganska tråkig, så blir ju den här betydligt mycket mer beskrivande. Och så får ni tänka också på eller det här med ljudskillnaden. Så nästa grej är samma ljudkälla. Så fortfarande myggan. Men det här är DSLR-kameran. Lite störande på det här flimret som jag har här bakom. Det är för att mina Philips Hue-lampor ligger precis i, eller de ligger väldigt nära i frekvens med hur kameran jobbar. Men det här är en otroligt skön bild. Alltså okej, man ser inte så mycket av mina slides där bakom. Men det är ju en jäkligt, alltså det är ju fina färger, det är liksom mysigt, alltså det här korta skärpdjupet. Alltså det är ju hade jag jobbat lite grann så hade jag säkert kunnat få bort det där flimret, men för den här demons syfte så blev det lite för stort projekt. Men vi går och kollar på DSLR:en och så är vi tillbaka på headmiken igen för ljudet. Och det är alltså en systemkamera. Till att börja med är ju det stora problemet att de är inte byggda för att stå igång så här länge som en livestreaming kan vara. Och det som är lite så att de blir väldigt lätt överhettade. Vilket kan vara jättetråkigt när man är mitt i en livesändning att bara kameran stänger av för en. Sen i Fujifilms fall så låser den sig när den går in i webcam mode som det här är. Så att jag måste göra alla inställningar innan jag sätter igång streamingen. Så att nu är den ju liksom helt låst. Jag kan inte ens ändra skärpan på den. Vilket är jättetråkigt när man då har så kort skärpdjup som du kan få med en DSLR-kamera. Så snyggt men svårjobbat och med den här risken att de lätt blir överhettade. Men jättesnyggt. Åh, och så snyggt. Ska vi gå tillbaka? Ska vi ta en sista bild så hoppar vi över till den. Och alltså ja, kan jag säga, alltså det är ju den här alltså filmlooken som du får med en DSLR-kamera. Alltså jag tycker det är så vackert. Men det är inte värt priset när det krånglar eller omständigheten. Ska vi se. Nästa är videokamera. Bara för att jag kan så lägger vi ut sliden ett ögonblick här. Så nu ska vi över till den kameran som ger oss den här bilden. Alltså den är alltså det här är ju liksom så här fullt godtagbart. Liksom det är en videokamerabild. Den är som den är liksom, men vi går och kollar på för att det, fördelen med när du har en stor kamera. Det är faktiskt mer för arbetsergonomin än för bildkvaliteten. Och det är just det att ja, men det här är en arbetshäst. Den kan stå igång i flera dagar utan att ens bry sig över sådana här saker som överhettning. Det är en väldigt stor optik. Eftersom det är en videooptik då, så jag får inte det där korta skärpdjupet. Utan tvärtom får jag ett väldigt stort skärpdjup. Vilket när man jagar någon över en scen eller en spelplats eller någonting, är någonting man gillar väldigt mycket. Det är stora, snabbt, lättillgängliga knappar. Det finns ju alla sorters in- och utgångar som man kan behöva på en semi-pro-kamera. Från HDMI till, som det vi tar nu, BNC, SDI, XLR in. Och den medhörning och just det här liksom en schysst servo som gör att man kan zooma försiktigt in och ut liksom. Sådär så att de inte tänker på det. Men de här blir ju också väldigt snabbt väldigt dyra. Men de är
gör man mycket, alltså många sändningar, så den arbetstiden och den tryggheten som de ger, det gör det så värt. Så vi går tillbaka, får ni kika på den här bilden. Det blir mycket fram och gå fram och tillbaka för mig i den här inspelningen. Men sen också det att just för det med att ha en videooptik är också att det är väldigt lätt att liksom så här framea in bilden här liksom, med zoomningen, upp med kameran, och det är ganska, men det är väldigt tacksamt liksom. Jag skulle säga att det här är liksom en standard webinar uppsättning liksom. Personlig halvbild. Vi ska gå över till sista grejen. Och det är egentligen då i den här kedjan så pratar vi bildmixer. Och då kan man välja två spår. Stenhård eller hårdvarumixer eller mjukvarumixer. Jag är ett stort fan av mjukvarumixer just för att jag får flexibiliteten. Och då finns det tre huvudsakliga att välja på. Du har OBS, Open Broadcasting System, VMix eller Wirecast. Både VMix och Wirecast är betalprogramvaror, men OBS är open source. Och den kan man då börja med, tycker jag. Och testa just för att se, men är det här någonting för mig? Och många klarar sig väldigt långt med OBS. Så att det finns egentligen ingen anledning att uppgradera, förutom att supporten och uppdateringen till VMix och Wirecast kommer oftare. Börjar man göra komplexa grejer, alltså med många input-outputs, och då är VMix faktiskt att föredra, för då kan du kan köra VMix-call, alltså på samma sätt som vi i många fall kör med Zoom idag, kan du göra direkt i bildmixen här. Och Wirecast har den fördelen att den är väldigt stabil och robust, och särskilt på Macen som jag kör. Så när det kommer till hårdvarumixar finns det också hur många som helst att välja på. Men fördelen är, då får du dedikerade knappar, portar in och ut. Och Atem Mini Pro är en, tycker jag, fantastisk. Det är ett multitool för livestreaming. Fyra ingångar, det kan man göra det mesta med. Och samtidigt som du kan få en multiview. Du kan streama direkt från panelen. Eller så kopplar man in den till en dator och den simulerar en webcam. Vilket jäkligt snitsigt sätt att få in det, till exempel i Zoom eller i valfri videokonferens eller streamingplattform för den delen. För då kan man köra liksom, när som datorn tror att det är en webcam, så då går jag ju bara in och använder webbgränssnittet på till exempel YouTube eller Facebook. Så det var det. Alltså Teknik Bonanza, del 3 i den här serien om livestreaming. Så hoppas du har lärt dig eller hoppas du fick någonting matnyttigt och någonting som kan underlätta dina val för att komma igång. Och med det så tänkte jag lycka till, och det var det.